Vi ska till Fredriksdal nu och göra en ganska rolig plåtning faktiskt. Så jag har samlat upp en massa statister. Jag har redan ett helt släptåg med Anna där bak. Och sen är Lille och Elsa med också. Hej! Vilket bra gäng vi blev! Kolla! Tryck på kikaren och sen på... Kikaren! Ska det gå? Välkommen till Kaffanmagasin. Det här är väl spännande, va? Ingen, bara jag. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Kolla! Du är redo. Alltså det här är ju... och sen så DM är hysta ikväll. Så det är ju du på något vis. Hej. Det är festligt. Ska du bada? Ja. Ja. Jag tänkte det. Elsa. Där borta har vi. Och får du fina flätor och Lillo. Anna är också sjukt badsugen verkar det som. Alltså, jag vet inte. Kan du springa klart? Alltså, kolla Mattias. Ja, absolut. Är det inte klart? Nej. Är det inte? Någon som inte kommer med goda nyheter, det är vi alltså, men shit vad fin du är. Även om du inte kommer med goda nyheter. Det är inte alltså inte bra. Är det klart? Nu snackar vi! Men samma fick tjejer till en. Hur mycket tjejer till en? Hade du mycket tjejer till en? Ja. Anna, jag vill liksom inte göra dig upprörd och sådär, men Erik har precis berättat att han raggar tjejer på det här viset. Jag vet inte vad tjejerna här nu verkar bli väldigt spända på, va? Ska komma här näst. Emma, är du spänd nu? Nu kör vi! Shit vad du är fin, Erik! Tack! Samma. Och du också Elsa. Ja. Du ser verkligen ut som en liten bondtös. Tanken med den här bilden är att jag och Simon ska så här komma springande här. Och sen så ska alla de här fina människorna vara här runt omkring och så här. Någon kanske ska vara i ett fönster och någon kanske ska hålla en häst. Det ska vara getter, höns, katter. Någon ska gå och bada. Barn ska bli utskällda. Bara på låtsas. Vilken fin tvättmaskin. Vad säger han? Titta! Nu börjar det bli spännande. Kolla hur get! Hej! Det har liksom blivit lite försening här med djuren. Jag vet inte om de är så här, sitter i möte eller vad det är, men... 20 minuter säger hon att jag ska ta till. Vem är det som är fin? Jäklar vilken fin häst. Ja. Känns det bra? Ja. Ska det. Alltså Mattias är så fin! Nu är det showtime. Vi har hästar, vi har getter, vi har hönor, vi har barn. Vi har en snubbe där uppe som ska kasta ut kiss. Och jag och Simon ska springa. Och där har vi sure Mattias. Där. Ska vi bara byta om och köra lite vanlig löpplad också. Sen tror jag vi är klara. Plåtning med vloggkamera. Jag tänker regga det här som nej! 300 meter. Nej! Erik! Kom igen! Bra Lilo. Okej! Okay. Tack så hemskt mycket allihopa för att ni ville vara med. Det var jätteroligt. Superkul. Kan jag släppa geten här nu? Eller, nu är vi klara med plåtningen.
Det gick väl bra? Jag tyckte det var riktigt roligt. Blev inte bilden bra tror du, Erik? Jo, supersnyggt det. Jag tror det kommer bli riktigt bra. Framförallt han som sopade, det var ju väldigt elegant. Ja. De byxorna satt väldigt bra på dig. Ja. Satt, alltså de satt ju när de skulle. Ja. Som man brukar säga. Ja. Och de kan säga så att de lämnar inte mycket till fantasin. Nej, exakt. Lite som dina byxor. Ja. Jag har ju inga byxor på mig oftast. Nej. Jag kör ofta bara underkropp. Ja. Elsa, håll på mig nu som att du är en sengångarunge. Pappa. Ja. Jag vill, alltså det är alltid bra att ha igen såklart. Man. Ja, när man blir buren. Du Lillo, jag tänkte så här, ska vi dra ner fika nu eller? Espresso. Oj, kolla! Löpare. Var? Kan inte du göra en sån där du bara tar handen rakt mot kameran nu då, så bara avslutar vi och sen så magi. Fortsätter vi med det på Espresso House. Barnen tycker om att hänga på kontoret. Så nu är vi på ett kontor, här är ju ingen här än, så att det kommer bli jättetråkigt. Man blir rätt hårt körd med, alltså, av de där tjejerna. Nu bara är vi på kontoret och de så här leker. De leker ju kontor liksom, såklart. Nu blir jag ju vägskickad för att jag ska lägga på mer pengar på bilen för att de ska kunna vara där och leka. Jag tycker att det är så där. Alltså det är ju liksom, alltså jag gillar ju verkligen vårt kontor. Men det är ju min arbetsplats. Jag tycker inte det är asfett att hänga där. Men jag fattar ju varför de tycker det. Jag tyckte det var skitkul att hänga med min fasta på jobbet liksom. Det tar jättelång tid. Ja, och sen alla glada hjärtan, men sen ibland så är jag sur. Bara ibland. Åh, nu är vi hemma igen och jag känner att jag kanske håller på att bli sjuk. Ja, men jag är lite så, det gör ju du också. Men nu ska vi göra fruktsallad och juice. Vad är det kul att hålla en hörna? Nu är vi på spets.